All right allihopa, välkommen till video, fett kul att ha på som och dunder. Idag blir det min första storytime här på YouTube, tror jag. Jag vet inte om jag gjort en innan, kanske. Men det var i så fall väldigt, väldigt, väldigt länge sedan. Något år sedan, 2, 3, 4, 5 kanske, vad vet jag. Extremt många har skrivit till mig och frågat när den här videon kommer, vad som har hänt. Och idag är dagen jag gör videon helt enkelt. Idag ska jag berätta om hur allting gick till när polisen kom till gymmet en helt vanlig dag. Och de anklagade mig för anabola steroider. Och jag var tvungen att göra ett drogtest. Om ni vill ha fler storytimes som mig, där jag berättar grejer som har hänt och så vidare om mitt liv, så är det bara att lämna like på videon, kommentera kanske någonting i kommentarsfältet och prenumerera på kanalen om du inte redan har gjort det. Så, nu kör vi. Okej, jag kan börja med att säga att jag gillar att träna. Jag älskar att gymma, jag har gjort det i snart 5 år. Eller det, typ 5 år tror jag. Så jag älskar att träna, gymma och bygga muskler helt enkelt. Jag älskar det. Så det var en helt vanlig dag. Det var den 3 december 2019 och jag skulle då köra bröst och lite axlar. Jag kliver in på gymmet, byter om, går ut. Och så stödde jag på min polare som gymmar och har gymmat en hel del. Han skulle även tävla i mens fysik tror jag. Kanske om 1 eller 2 veckor framöver. Så han var ganska liksom rippad, väldigt lågt kroppsfett och så ganska kall ut liksom. Så vi såg och snackade lite. Jag bara, tja, vad händer? Allt bra eller? Typ, du ska tävla snart. Hur känner du? Och så vidare. Vi såg och snackade kanske 5-10 minuter. Och medan vi står och snackar så ser jag en bit in på gymmet att det står 4-5 personer med vanliga kläder på sig och bara kollar över folk på gymmet. Och jag bara, aha, okej, vad är de där tänkte jag. Jag tänkte typ, ja men det är väl byggarbetare för de håller på att bygga om på det här gymmet. Men sen tänkte jag bara, shit, kan det vara polisen kanske? Så här. Men jag tänkte inte så mycket mer på det. Tills det kommer fram 2 av de där killarna som stod där och kollade ut alla på gymmet. 2 av dem kommer fram till min polare när jag står och snackar med en. Och säger, och visar polisbricka och säger, tjena, kan du följa med oss ett tag, ska vi snacka lite. Så han gjorde det, han gick iväg med dem, han var borta ungefär 10 minuter. Och sen kom tillbaka och frågade jag bara, men vad hände, vad gjorde de? Och, typ så här, och han bara, men jag var tvungen att göra ett snabbtest för anabola steroider. Och jag bara, ja okej, vad sjukt typ så här. Och han bara, men det är lugnt, alltså jag är ren så jag tar ingenting, jag har aldrig gjort det. Och så, här, så jag bara, ja men det förstår jag liksom, så ja men nice typ ändå typ. För det är så här, det är ändå typ en komplimang när någon tror att du tar steroider fast du inte gör det. För det är tecken på att, ja men din kropp ser, det ser bra ut liksom. Han behövde bara ett snabbtest för steroider. Så man såg liksom efter bara någon minut vad det var för resultat. Och sen var han klar liksom. Och de var tydligen skitschyssta, assköna mot han och så vidare. Sen fortsatte han gymma. Sen började jag köra mitt pass. Jag var kanske 20, 25, 30 minuter in i passet. Så efter att ha gymmat ungefär 25-30 minuter. Jag började bli väldigt varm. Jag tar av min tjocktröja och jag har mitt linne under. Och jag har lite pump, lite veins som har poppat liksom. Du vet, ådror. Så går jag till en bänk och ska köra snea hantelpress. Och som ni ser på bilden här just nu, det är exakt där jag står där. Det är där jag körde, vid den bänken. Så jag börjar köra där, jag kör ett set först. Och det känns bra liksom. Och jag märker hur det står 4 av de där poliserna, civila liksom, vanliga kläder, står en bit ifrån och bara kollar på mig. Och jag bara okej, okay, shit, de kommer nog komma fram till mig. Men liksom okej, okay. Så jag kör. Och sen ska jag hoppa på mitt andra set. Så tar upp hantarna, sätter dem i knäskålarna och ska precis, gå uppåt så här och börja köra. Och då bara kommer de och knackar på min rygg och bara lägg ner hantlarna. Och så bara visar de polisbrickan. Och bara, kom så går vi iväg och snackar lite. Och jag bara, okej, ja, absolut, inga problem. Så vi rör oss upp mot en trappa inne på gymmet. Mot konditionsmaskinerna. Och där står vi i trappuppgången. Där folk liksom går fram och tillbaka. Och börjar snacka lite. Och en grej som är värt att tillägga är att det här var mellan 18 och 19 tiden, alltså efter jobbet, efter skolan, ruschen. Ni vet hur mycket folk det är på gymmet vid den tiden. Ni som gymmar, ni vet hur mycket folk det är då. Man ska inte gymma då om man vill, om man inte vill gymma när det är mycket folk. För det var extremt mycket folk på gymmet. Så folk på gymmet började kolla bara, shit. För folk märkte liksom att det där är polisen som är där. Shit, vad händer liksom? Jag har gymmat där i liksom 3 år och det har aldrig hänt något liknande, så vitt jag vet liksom. Så det var liksom, det var en grej liksom. Så alla kollade ju. Jag stod i trappan där med dem. De började först ge mig en massa komplimanger och säger att kroppen, fan det ser bra ut liksom. Det ser bra ut, schysst liksom, nice. Och jag bara, men tack så jättemycket, tack så fan. Och så här, du vet, de bara, men hur länge har du tränat? Jag bara, det är 4,5-5 år tror jag, någonstans där emellan. De bara, okej, okej, hur gammal är du då? Jag bara, 19. Och direkt då, de bara, 19. Är du 19? Jag bara, ja, jag är 19. Ja, okej. Ja, men grymt. Ja, men det ser grymt ut. Det ser jäkligt bra ut. Men tråkigt bara att du har fuskat hela vägen dit. Jaha, okej. Okay. Fast jag började skratta lite och bara, okej. Okay. Kul, men det har jag inte. Jag bara, jag har aldrig tagit någonting. Ja, är det ni misstänker eller? De bara, misstänker? Vi vet ju. Vi ser på det att du tar ju anabola steroider. Jag bara, jaha, okej. Okay. Men ja, ni har fel här. Jag tar inte någonting så här. Och där var då 2 poliser mot mig. Som stod och liksom höll på sådär fram och tillbaka. Så jag var ensam mot mitt 2 poliser där. Och de började fråga vad jag tar för kosttillskott. Och jag sa att jag inte tar något kosttillskott alls. Alltså i princip, jag tar väldigt, väldigt, väldigt sällan någon pre-workout.
proteinpulver, någon gång ibland proteinbar. Alltså det händer väldigt sällan. Inget kreatin, ingenting liksom. Nej, men de frågade om det och jag bara, nej, jag tar en kosttillskott. De bara okej, okay. Jag bara äter bara mat. Och han bara, ja, men det är bra, det är bra. Så de var ändå liksom, de var både osköna och lite halvschyssta till en början när vi stod där. Sen sökte de upp mitt personnummer och så vidare på någon så här app. De har polisgrej där. Fick upp en bild på mig, de bara, är det här du? Jag bara, och sen vet jag inte riktigt, han frågade typ, ah, det här var så här många år sedan. Du vägde det här då. Och nu väger du, hur mycket väger du nu? Jag bara, men jag väger 90-91. Ja, ah, tror du man kan gå upp så mycket på så kort tid i vikt? Jag bara, ah, ja, det kan jag. Jag bara, när jag började träna, jag gick upp mellan 15-20 kilo första året när jag började träna. Och de bara skrattade och bara, ah, 20 kilo, ja, ah, visst, visst, ja, ah, det går ju va. Ah. Efter vi har stått och snackat i kanske 10 minuter, en kvart ungefär, så säger de bara, okej, okay, men du, vi vill att du ska pissa. Vi vill ju ett liksom steroidtest på dig. Och jag bara, fine, visst, jag har ingenting att dölja. Vi kan gå och göra det. Och så går vi in till omklädningsrummet för att där gå in på toan. För det är där enda stället toaletterna finns, helt enkelt. Så vi går in på en toalett som ni ser på bilden här just nu. Det är exakt den här toaletten vi var på. Den är inte jättestor, men den är inte pytteliten heller. Det är precis som man får plats liksom tre personer där och stå upp liksom. Men ja, det är verkligen en stor toalett. Så där stod vi, extremt mycket folk inne i omklädningsrummet. Och de ser att jag glider in där med två liksom civila poliser in på toan. Jag tror folk fattade vad som hände liksom. Så vi står där och snackar. Och de bara, men du, vi vet ju att du har steroider. Kan du inte bara erkänna det? Vad är grejen? Börjar med. Och jag bara, men alltså, jag bara vad jag ska erkänna? Jag tar ingenting. Jag har aldrig gjort liksom. De bara, men vi vet ju att du har steroider. Vi vet ju att du gör det. Så varför står du och ljuger för oss när vi vet att du gör det? Så nu när du kommer pissa och göra det här testet, så vi vet att det kommer visa positivt. Så det kommer bara bli jobbigare för dig. Och jag stod där och fattade ingenting. Jag bara okej, vänta. Jag började fundera liksom, okej, vad har jag ätit, vad har jag gjort liksom. Jag bara okej, jag har aldrig rört en drog i hela mitt liv liksom. Jag har aldrig tagit något konstigt kosttillskott för någon så här Polen eller vad det kan vara, där det finns så här skumma pre-workouts som kan innehålla spår av grejer som kan ge ett positivt resultat på steroidprov. För det finns faktiskt flera pre-workouts runt om i världen. Så jag tänkte lite såhär, okej, okay, men jag har inte tagit något skumt kosttillskott. Jag har aldrig tagit en drog. Jag bara, det är omöjligt. Jag bara, det de säger, de ljuger. Jag vet inte vad de försöker få fram ifrån mig. För jag vet ju att jag inte har tagit någonting. Så de fortsätter och säger bara, men vi vet ju Samuel, vi vet ju, du tar ju steroider. Du har tagit det. Varför inte bara erkänna, det blir mycket lättare för dig. Jag bara, vad snackar de så här? Och sen släppte det lite. De började en kroppsvisitering på mig. De kollade igenom alla mina fickor, alltihopa. De hämtade min väska. De kollade igenom alla fack. De vände ut och in på allt. Alltså allt. De läste alla mina papper och grejer jag hade i väskan. Och det här var gamla gymnasiearbets papper liksom, så här från SO-lektioner och grejer. Och de bara, var det här andra världskriget och grejer? Jag bara, men det är en SO-uppgift från skolan liksom. De bara, okej. Okay. Så de kollade verkligen om alltihopa. Sen började de fråga om min ekonomi, vad jag tjänar, vad jag gör och så vidare. Och då berättade jag att jag jobbar med YouTube, Instagram, det här jag gör liksom. De började fråga vad jag tjänar och så vidare. Och jag tänker så här, jag har ingenting att dölja, så jag svarar dem. Och de bara, okej, nice. Ja, men då har du ju råd att köpa steroider av grabbarna här på gymmet. Och vad ska jag svara på det liksom? Jag bara, aha, ja, eller va? Vad vill du få fram av det liksom? Jag gör inte det. Så väldigt så onödiga, konstiga, dryga kommentarer. Sen börjar jag nämna att vi vet att det här provet kommer visa positivt. Du kommer bara få mer problem efteråt om du inte bara erkänner nu. Vi kommer behöva göra en husrannsakan hemma hos dig. Dina föräldrar kan bli medskyldiga till det här för att de har vetat om det. Och massa grejer. Och de bara står och matar på. Vi vet att du tar steroider. Erkänn det bara nu. Jag blev ju helt skum i huvudet. När liksom två poliser står där. Två mot en. Och bara står och säger så här till mig. Och liksom verkligen får in det i mitt huvud. De matar på det liksom 35-40 gånger. Säkert totalt. Alltså vi vet att du tar steroider. Vi vet. Ljug inte. Stopp. Sluta ljug. Vi vet att du gör det här. Det är klart att du tar steroider. De fick nästan alltså i mitt huvud att få mig liksom att tro att shit, jag tar steroider. Fast jag egentligen inte gör det. Jag visste ju innerst inne att jag har inte tagit någonting. Jag har aldrig gjort det. Men de fick mig nästan att ändra liksom så här, shit, tar jag steroider? För det var verkligen, jag drog en funderare där inne ett tag. Och bara, vänta lite nu. Tar jag steroider? Jag kanske har gjort det liksom. Så sen vart jag bara, nej. Jag bara, okej. Okay. Ja, jag vet att jag aldrig gjort det. De snackar skit. Jag vet inte varför de håller på sådär. Det är väl någon typ av taktik de har som poliser att försöka få fram sanningen i folk. Men jag vet att jag inte tagit någonting. Och de fortsätter hålla på där. Vi är kanske
30 minuter in i det här nu. Vi har stått på tån i 30 minuter kanske. Jag hör att det blir ett knäpptyst utanför omklädningsrummet. Folk står liksom utanför och lyssnar på allt vi säger, vilket för övrigt var fett jobbigt också. Sen börjar de påpeka min akne, att jag har finnar på axlar, rygg. Och det var där egentligen jag blev jävligt lack. Jag blev fett lack. Jag sa till dem att jag har hudproblem. Jag har haft hudproblem i princip hela mitt liv. Och jag har haft extremt svårt med akne. Jag fick det väldigt tidig ålder, jag fick det vid 13 års ålder. Och jag berättade för dem, jag bara, jag har hudproblem. Jag har gått på extremt stark medicin. Den medicin jag har gått på är Roaccutan, fast det här är en annan typ av namn för Roaccutan, men det är samma innehåll. Jag har gått på Tetralysol också, men det här är liksom en av de absolut starkaste akne-medicinerna du kan ha liksom i Sverige. Jag gick på det i 11 månader och när jag sa det till dem så typ skrattade de lite och bara, vadå för medicin, steroider eller? Och jag stod där bara, okej. Det var egentligen då jag blev jävligt lack. Alltså extremt lack. Jag tänkte faktiskt pausa storytimen lite och berätta lite om just akten och det också. För jag vet att det är väldigt många som faktiskt tror att jag tar steroider, konstigt nog. Jag tycker inte det. Jag tycker inte jag är stor alls för min ålder. Jag är 19 år. Jag tycker inte det är något märkvärdigt med hur jag ser ut. Det finns 19-åringar som är extremt mycket större än vad jag är. Men det är många som påpekar min akne. Det är någonting jag har haft problem med hela mitt liv. Inte hela mitt liv, just akne. Men hudproblem har jag haft. Mycket såhär eksem och sådana problem. Min akne kom väldigt tidig ålder, 13 års ålder ungefär. Jag vet att det, på min transformation video vet att det var väldigt många som skrev att han har ju akne på ryggen och axlar. Det är typiskt grej för steroider. För er som inte vet det, så oftast när man tar anabola steroider så kan det resultera i att du får finnar på rygg, axlar, ansikter också. Ja, du får finna helt enkelt. Väldigt många skrivit till mig och sagt till mig. Jag bara, men du måste ta steroider. Man ser det på din hud och massa grejer. När jag var 14 till 15 och ett halvt, närmare 16. Så var det utan tvekan min absolut jobbigaste tid i mitt liv. Jag hade alltså grov akne. Alltså jag tror inte ni förstår. Och det här är någonting jag aldrig har velat nämna på YouTube. Offentligt, ingenting. Jag vill liksom vilja hålla den för mig själv. För jag, alltså det låter så sjukt att säga det. För jag är inte den personen som sitter här och verkligen säger att jag mår dåligt och skit. Men jag säger bara, under den perioden, när jag var 14 och 15, det var absolut den värsta perioden i hela mitt liv. Jag hade dagar jag inte gick till skolan för att jag liksom, jag tyckte det var så jobbigt. Och här får ni se en bild hur det såg ut då. Och det här är lite av hur det såg ut. Det var extrem akne. Så utan tvekan, de absolut två jobbigaste åren någonsin i mitt liv. Och det var då jag började gå på den här medicinen som jag fick av en hudläkare. Och det blev mycket bättre. Det var bra ungefär ett och ett halvt år efter jag tagit de tabletterna. Gick på dem i 11 månader. Sen så har det typ kommit tillbaka lite nu senaste typ året, ett och ett halvt året. Så ibland har jag mer, ibland har jag mindre. Men det är inte alls som det var förut. Men det är därför jag har lite på axlar, rygg och så vidare. Min hud är känslig, jag får akne. Det är ingenting jag kan röra för, jag kan inte göra någonting åt det. Och när de två står där, poliserna, och säger, börjar påpeka min akne. Och säger att det är klart att det är steroider, vi ser, du har ju akne också. Och jag berättar vilken medicin jag har gått på och allt det där. Och de bara skrattar åt och säger att det är steroider. Jag blev lack, jag blev fett lack. Och jag förstår nog, de kanske inte vet vad jag har liksom gått igenom när det gäller just den biten. Men i alla fall, jag tycker inte de skötte det där snyggt eller professionellt på något sätt. Inte den biten i alla fall. Shit! Alltså, jag trodde verkligen inte jag skulle berätta om det. Alltså den där aknebiten. Jag vill inte visa för mycket bilder för jag vet att många inte tycker det är nice. Och jag har ändå bestämt lite för mig själv också att jag vill hålla det. Jag vill inte visa och berätta för mycket, men nu fick ni en liten inblick i alla fall. För det är så jäkla många som har skrivit det och undrat över det. Om vi kommer tillbaka lite till storytimen då. Vad hände? Så vi har varit där inne nu i snart 40 minuter. Det är jag mot två poliser. Och de pushade bara på mig. De bara, säg nu, du tar steroider, vi vet att du gör det. Och jag sa till dem, vad vill du att jag ska erkänna? Att jag tar steroider när jag vet själv att jag inte tar steroider. Varför ska jag säga att jag tar det då? Jag fattar inte vad jag menar. Efter de har stått och bara köttat på och bara sagt till mig flera gånger bara, vi vet att du tar steroider, vi vet, erkänn bara. Så börjar de byta ämne lite från steroider just ett där tag och frågar, okej, men när var det senast du tog en drog? Och jag bara, aldrig tagit en drog. Och då sa han bara, jo men det är klart att jag testar droger. Kom igen, berätta nu, när var det senaste gången du tog en drog? Och jag sa bara, men som jag sa till dig nu, jag har aldrig tagit en drog. Och han bara, men skärp dig, det är klart att du testar droger. Vi vet att du testar droger, det är klart. Vem har inte gjort det liksom? När var det senast du tog en drog?
tredje gången sedan då. Och jag bara, som jag sa till dig två gånger precis innan, jag har aldrig testat en drog i hela mitt liv. Så jag har inte gjort det, vad vill du att jag ska svara på det? Och det stod de också och matade på där ett tag och bara, jo det är klart jag gjort det och bla bla bla. Och jag känner så här, okej, fråga en gång, kanske två gånger, men varför stå och mata på 10 gånger med samma fråga och försöka få mig att säga bara, ah, men okej, jag tog droger igår fast jag inte har gjort det liksom. Varför? Alltså jag fattar inte. Riktigt bara oskönt, onice play liksom. Jag börjar bli irriterad när de nämner det med min akne och grejer. Och då säger jag, okej, ni tog mig för att ni ville göra ett anabola steroidtest på mig. Kan jag bara få göra det? Snälla. Och sen är det klart. Och sen efter mycket om en så var det bara, men okej, ja men visst, gör det. Så de tar upp en burk. Och jag pissar i en burk, ena polisen kollar inte, ena polisen var tvungen att kolla när jag pissade. Och när jag var klar så frågade jag, men okej, hur lång tid kommer det att ta när jag får mitt provsvar? Och de bara, men det kommer ta 3-4 veckor, kanske 5 veckor. Jag bara, okej, all right. En grej som är värd att nämna också, att deras attityd från att vi var inne på toan tills typ allt var klart var väldigt otrevlig. Inte alls som de var i början mot mig, de var inte alls schyssta. Alltså verkligen, tänker en väldigt dryg attityd. Och jag var hur trevlig, hur schysst och skön som helst mot dem. Jag liksom hade ingenting att dölja, jag sa bara sanningen. Sen hade jag pissat klart. Och de tog burken, någon av dem lade ner den i jackfickan. Och de sa till mig bara, okej, ja, du pissade, okej, all right. Men vi vet ju att nu, det här provet kommer visa positivt. Så det här är ju skittråkigt att du valde den här vägen. Och jag sa bara, jag vet att jag har valt rätt. Och jag vet att jag inte har tagit någonting. Så jag kan vara helt helt lugn, så jag hade pissat klart då. De hade sagt det där, okej, att tråkigt att du valde den här vägen. Det kan bli problem för dig, alltså husrannsakan, dina föräldrar och bla bla bla. Sen så säger de att okej, vi kommer gå ut därifrån, vi kommer gå vänster ut. Och du kan liksom bara fortsätta gå ut rakt fram och liksom gymma. Men vänta 15 sekunder efter vi har gått. Så gå inte ut för 15 sekunder efter. Jag bara okej, konstigt men ja, all right. Så de gick ut och jag väntade typ 5 sekunder, sen drog jag bara ut därifrån. Och vi hade varit där liksom 40-45 minuter totalt, allt som allt från att de tog mig från början. Så jag kände att det var ingen idé att fortsätta med passet. Jag kände mig fett så här, bara skum. Det var skum känsla. Så jag tog mina grejer och drog hem helt enkelt. Så berättade jag för mina föräldrar. Och det här var egentligen allt det som hände. Och jag tycker att det polisen gör, att de kommer till gym och vill drogtesta personer som de tror går på steroider, det är en bra grej, jag tycker verkligen det. För det kan, att man börjar med steroider, det kan leda till att du börjar med andra droger och så vidare. Så jag tycker det är en bra grej från början. Men varför liksom komma in och ha liksom den där attityden och så där liksom, och göra det på det där sättet mot mig, när man kan göra det på ett väldigt schysstare sätt. Min polare liksom, han fick ett snabbtest på 5-10 minuter. Med mig står de i 45 minuter och bara malar på liksom med andra grejer. Jättekonstigt och fett tråkigt, alltså på riktigt skittråkigt. Efter mycket krigande har jag äntligen fått tag på mitt prov. Det tog väldigt mycket längre tid än förväntat. Jag ringde dem 5 veckor efter ungefär. Typ en halv vecka sen, 2 veckor sen. Och frågade hur resultatet såg ut och de sa negativt. Men jag vill ändå ha det i pappersform för att typ kunna visa er. För om jag säger till er bara, om jag ringde dem och de sa att det var negativt. Jag tror inte så många tror på det kanske, jag vet inte. Men här ser vi. Så här ser ni, så här ser testet ut. Så ni kan bara pausa videon där. Så kan ni läsa vad som står. Men drogerna de testade mig för var anabola steroider, amfetaminer, opiater, tramadol, cannabis, benzo, kokain och den sista vet jag inte vad det är faktiskt. Buprenorfin, jag vet inte vad det är. Ej påvisat på allting. Kreatinin som de testade mig i är för att det är typ man kan sprida ut sin koncentration med urinet med hjälp av det typ. Och har man under 0,25 milligram kan det tyda på en utspädning av prov eller tillfälligt ökad urinproduktion. Så ja, men min var på 1,97 milligram, vilket var bra. Då hade inte jag gjort någon så här skumma grejer. Det var storytimen, det var det som hände. Många som har frågat, nu fick ni veta. Ni fick till och med veta lite mer. Så ja, allt visade negativt, alla provresultat på alla droger. Så ja, polisen hade fel, jag hade rätt. Jag är clean, jag hade tagit någonting, kommer aldrig göra. De hade fel helt enkelt, så ja. Det är egentligen det första jag tänkte när jag drog därifrån var, okej, var det ens riktiga poliser? Alltså för det kändes så konstigt. Jag tänkte liksom, varför är det polisen så här mot mig? De behandlar mig som jag liksom är grovt kriminell liksom. Jag bara, det känns fett skumt. Så det var väldigt mycket frågor som jag ställde till mig själv. Okej, bara, hallå, vad hände? Var det okej gjort av polisen? Får de göra så här? Gjorde jag något fel? Gjorde de något fel? Och det är grejer som jag inte vet eller har någon aning om.
Så därför tog jag kontakt med en YouTube-kanal som heter Advokatsnack. En riktigt grym advokat som, han är advokat men han håller också på med YouTube och gör lite YouTube-klipp om just advokatgrejer. Och väldigt intressant YouTube-kanal. Så jag tog kontakt med honom och frågade om han ville ses. Och jag berättar min historia och allting som hände på gymmet och så vidare för honom. Och sen får han svara på lite frågor om vad som gick rätt och vad som gick fel till, helt enkelt. Så jag drog och träffade honom och så såg det ut. Jag sitter här med David, advokat och YouTuber, kan man säga så? Ja, faktiskt, ja. Det kan man. Kul, kul. Ja. Alltså, som jag sa innan till dig, vi har kollat mycket på dig i skolan. Mm. Såhär temadagar och såhär, när det handlar om specifika ämnen om lite så. Ja. Då har det varit, kollat mycket på dig, så det är kul. Ja, ja, kul att vara ja. Här tillsammans med ja, dig. Ja, tack, tack. All right, men jag berättade ju min historia nu precis, vad som hände, alltihopa. Och jag vet inte, jag kom hem så berättade jag för mina föräldrar. Och de sa ja. Så här, bara, men alltså, det där kan inte vara okej. Alltså, får de nej. Göra så där, är det där verkligen okej? Jag kände direkt efter det så här, är det här verkligen, var det verkligen riktiga poliser? Ja. Jag kände så, de var ju civila. Så jag funderade, så jag ringde polisen dagen efter och frågade om det verkligen var ett ärende där. Och ja. De sa, ja men det var det. Ja. Så... Alltså, deras beteende som sådan, att de går in på ett gym, det kan de få göra. Mm. Det finns ju många gym runt om i landet som även har avtal med polisen. Så att polisen kan komma in, som de gjorde ungefär, 4-5 poliser som gör lite kontroller inne på gymmet. Och sen så kan polisen också få en skälig misstanke mot en viss person. En person kan bli misstänkt för till exempel dopingbrott av något slag. Men det måste finnas objektiva omständigheter som leder till att de då tror att den här personen på något sätt är använder sig, brukar utav dopingmedel. Okay. Några sådana indikationer skulle man kunna tro. Är att man är muskulös, väldigt muskulös. Men det i sig räcker inte. Om man går in på ett gym så måste man ju förvänta sig att människor har muskler. Ja, exakt. Många på gym har muskler. Utan när man då ska titta på det här med muskler så måste det vara en stor muskelökning under en kort tid. Att man har haft span eller någonting liknande på en viss person som kanske har växt jättemycket på kort tid. Då skulle muskler kunna vara en anledning till varför man då misstänker en person för dopingbrott. Men enbart det att man är muskulös kan inte vara skäl nog för att misstänka en person för dopingbrott. Ja, okay. Sen finns ju andra parametrar, andra omständigheter. Akne till exempel, att man har väldigt mycket akne. Mm. Det skulle kunna vara någonting som leder till att man också får en misstanke, en skälig misstanke om dopingbrott. Och det krävs väldigt lite för att polisen ska kunna få en skälig misstänke. Ja, och är det inte så att om de alltså skälig misstänkt, är det inte typ att det är över 50%? Exakt, ja. Det är precis. Så under 50% då är det mer som talar emot att man, ja. Man har begått det brottet. Och över 50% så är det att man då är skälig misstänkt. 51% till exempel. Mm. Okay, ja. Då är det mer sannolikt än inte att, jag är misstänkt. Att man har begått det här misstänkta brottet. Ja, för jag ringde ju polisen och dagen efter han sa att jag var skäligen misstänkt. Ja. Så... Över 50% ja. Det jag reagerar på utifrån din berättelse ja. Är dock inte att du blev skäligen misstänkt. Det kan hända och polisen har ju fel många gånger. Det visade sig vara fel i ditt fall ja. när du hade ett rent prov. Du har ju inte gått på några anabola. Så att det som jag reagerar på däremot är hur de betedde sig inne på toaletten. Ja. Att man är två poliser och pressar en person på det sätt som du blev pressad på inne i toaletten. Att nästan pressa fram ett erkännande från dig. Mm. Om du är skäligen misstänkt och de vill ta ett urinprov som du är beredd att lämna. Lämna urinprovet och så får vi se ja. Resultatet. Varför ska de pressa dig på det här sättet att erkänn? Det undrar jag också, för det sa jag till dem från början. Jag bara, men alltså jag kan gå in på toan och pissa och sen är det klart. Ja. Alltså 5-10 minuter. Ja. Men de där liksom stå och bara mata på de där grejerna ja. Helt onödan i 40-45 minuter. Det ja. Och jag... det är inte okej. Nej. Det finns regler om hur polisen ska hålla förhör. Och när de håller förhör med en person så får man inte använda sig av oriktiga medel. Man får inte ljuga för en person, man får inte sätta press på en person. Och att... Var två poliser inne i en toalett och pressa en person och försöka få den här personen att erkänna och hota lite grann med att det här kommer drabba familjen och så vidare. Husrannsakan och allt möjligt. Husrannsakan och sådana här saker. Det är inte okej. Okay. Det är inte ett okej förhör. De gick på liksom... Vad ska man säga, mitt utseende. Alltså typ såhär akne och allt det där. Och du vet när jag börjar berätta om att jag har gått på stark medicin för dem. De båda två skrattar och kollar på varandra och bara steroider. Börjar fråga om min inkomst, hur mycket jag tjänar och
allt det där var det med att göra. Det har ingenting med det att göra. Nej. Alltså, om man ska titta på hur de borde ha agerat. Ja. Vi säger då att de har av någon anledning fått en skälig misstank mot dig. Så att de har stöd för det på något sätt. Du har akne eller du är stor och de har sett att du har växt eller någonting sånt som har gett dem anledning att tro att du har begått dopingbrott. Då ska de gå fram och prata med dig på ett schysst sätt. Ställa liksom trevliga frågor och sen informera dig. Okej, vi tror att du har begått ett dopingbrott. Mm. Vill du lämna urinprov? Och du sa ja i det här. Ja. Jag kan lämna, för du vet ju om att du inte har gjort någonting. Mm. Och då ska de bara gå vidare. Får du lämna ditt urinprov och sen så är saken biff. Ja. Man behöver inte gå vidare med det här. Nej, precis. Men det de istället gör är ju liksom gräver i dina väskor och om jag förstod det rätt då också gör de kroppsvisitation. Ja, allt. Alltså allt. Ja. De kollade igenom varenda fack och läste på alla papper jag hade i väskan, så gamla skoluppgifter och... Ja. Och antagligen var ju det för att leta efter någonting som tydde på att du hade ampuller eller någonting i fickorna, i väskorna. Och sen så hittar de ingenting där. Det borde ju i sig ha gett dem en indikation på att du inte går på någonting. Känner också. Och sen, du är en kille som är beredd att lämna urinprov. Ta urinprovet, få resultatet och lämna killen i fred. Mm. Det är så det borde ha gått till. Och att vara inne i en toalett med dig i 45 minuter, två stycken, på ett gym där det är klockan 6 fullt med folk. Det är inte schysst mot vare sig dig eller mot någon annan att bete sig på det sättet. Nej, men precis. Det är många som har skrivit till mig typ, efter jag luktar att jag också blev ute för samma sak. Ja. Min kompis och bla bla bla. Och många liksom, vi kanske inte vet hur man ska agera för polisen. Alltså vad behöver man säga, vad behöver man inte säga. Ja. När de ställer frågor och kommer fram till det. Måste man lämna urinprov och allt det där och liksom... Jag förstår. Mm. Det första man ska fråga, tycker jag, det ska komma reflexmässigt. I ditt fall så borde det första du har sagt varit, är jag misstänkt för brott? Mm. Då har du ju rätt till en advokat. Om du skulle vilja ha en advokat, du kanske inte har rätt till en offentlig försvarare, men du har rätt till en advokat av något slag. Och du har också rätt att inte yttra dig. Och den informationen borde du få i det här läget. Så när du delges någon misstanke om brott och de vill förhöra dig, de vill prata med dig om det, då har du ju rätt att inte yttra dig. Den informationen borde du ha fått. Mm. Nu så kanske det inte spelar någon större roll eftersom den situationen blev som den blev. I det här läget var ju du beredd att lämna urinprov, för du visste att du inte hade gjort något fel och kände inte liksom någon rädsla för att lämna ett urinprov. Men man hade kunnat vägra det. Mm. Och då hade polisen i det läget kunnat egentligen ta in dig till station. Oh. Och de hade haft rätt att hålla dig i 6 timmar och sen ytterligare 6 timmar hade de kunnat hålla dig för att du då ska lämna det här urinprovet. Och i slutändan hade de kunnat då genomföra en kroppsbesiktning på grund av misstanken. Men under den tiden så kanske den här misstanken hade minskat i grad, att du inte längre var skäligen misstänkt, då kanske det inte hade funnits skäl för en kroppsbesiktning till exempel. Mm. Men i princip har polisen rätt att begära ett urinprov, och de har också rätt till kroppsbesiktning om du är misstänkt för brottet och det finns en skälig misstanke för brottet. Mm. Det är så det ligger till. Okay. Däremot så har de inte rätt att agera på det sätt som de gjorde mot dig när det gäller själva förhöret. Nej, alltså jag kände ju det direkt. Alltså, typ att, när min kompis kommer och säger att de var fett sköna, de var schyssta och det var inga problem. Och jag bara, okej. Och jag tror det var exakt samma snubbar som kom fram till mig. Ja. Så jag tänkte, och sen varför de så sköna mot mig. Och jag var hur trevlig och skön som helst mot dem, för att jag liksom, att det skulle vara... Gå lätt till liksom. Det är jag tycker det är en bra grej att de kommer och gör såna grejer. Jag tycker det är bra. Alltså det är inget dåligt alls, för liksom sån här doping kan leda till andra droger och så vidare. Så är det ju. Så det är en bra grej de vill göra, men liksom de gör inte på ett snyggt sätt. Det är det jag tycker liksom. Nej, och särskilt inte när du liksom är villig att medverka. Nej, då finns exakt. Ingen anledning att bete sig. Nej, på det sättet. Nej, jag känner lite det också. Det var liksom 2 mot 1 på en toa där, du vet, alltså, och jag bara står där och de får nästan i mitt huvud. Alltså jag var ju så här nära på att säga liksom, Ja men jag måste ju ha tagit någonting. Alltså det var den, liksom nästan hjärntvättade mig liksom. Det var helt sjukt. Och det är det jag menar, man får inte hålla ett förhör med en person på ett oschysst sätt. Nej. Man får inte använda sig utav otillåtna medier genom att pressa den här personen. Det finns faktiskt tidigare rättsfall där personer, nu inte om dopingbrott, om andra brott, där personer till slut faktiskt har erkänt att de har blivit pressade så hårt utav polisen,
trots att de inte har begått något brott så har de till slut erkänt brottet för att de har blivit pressade, frågor har ställts under så pass lång tid så att man till slut inte orkar med och säger ja men jag erkänner. Ja, det kan jag tänka mig lätt och jag är ändå liksom så här lite stark om det så här vågar liksom säga liksom lite vad jag tycker och så här, men ändå kände jag mig liksom så här att shit, alltså vad gör jag? Eller så här, de två mot mig, de får mig att känna mig så här och okay, jag måste ha gjort någonting. Så det, jag kan tänka mig om man liksom kanske inte riktigt vågar liksom kanske stå upp för sig själv, man säger så, då kan det vara lätt att man faller tillbaka och ja. Så är det. Men det viktigaste av allting tycker jag, om man då ska ge råd till andra som hamnar i en liknande situation, det är ju faktiskt självklart vara schysst mot polisen och vara artig mot polisen. Och liksom, har man inte gjort något så har man inte gjort någonting. Nej. Behöver man inte vara orolig för någonting. Men framförallt när polisen väl börjar prata med en, då ska man ställa den frågan omedelbart. Är jag misstänkt för brott? För det är viktigt att man som enskild person vet om varför polisen pratar med mig. Då är det viktigt att veta om, okej, jag är misstänkt för brott, för då har du vissa rättigheter. Du har rätt att inte yttra dig till exempel, du har rätt till ett biträde genom en advokat till exempel. Och det här kanske är rättigheter som du vill tillvarata. Mm. Men det kan du inte göra om du inte vet om. Nej. Om huruvida du är misstänkt eller om du är ett vittne eller om du är någonting annat. Mm. Så det är den första frågan som jag rekommenderar alla att ställa till polisen när polisen väl börjar prata med. Och om hon säger liksom, ja du är misstänkt, då... Då är det bara att gå med på det de säger då, eller? Nej, absolut inte. Nej. I det läget så får man ju själv välja hur man vill agera. Ja. Vill jag då agera på det sättet att jag inte vill yttra mig? Nej. Ja. Då gör man inte det. Nej. Och då kan de ta en eller vill jag kanske anlita en advokat som hjälper mig i det här läget? Då gör jag det. Mm. Man har vissa rättigheter när man är misstänkt för brott. Och det agerandet var ju felaktigt från polisen mot dig. Helt klart så var det ju skärligen misstänkt för brott utan att de egentligen uttryckligen säger det och utan att de uttryckligen informerar dig om dina rättigheter. Det är fel. Och sen så håller de ett informellt förhör med dig inne på toaletten i 45 minuter. Det är heller inte okej. Så då hade de i så fall, om de ville förhöra dig, hade de kunnat ta ut dig utomhus. Att du får gå ut ifrån gymmet och sen prata utomhus där det finns liksom luft, istället för att gå in med dig i en liten toalett, två poliser och pressa med massor med frågor. Det, det är inte schysst. Nej. Nej, det är väl så det ligger till tror jag. Det är så det ligger till. Ja, ja men alltså jag lär mig lite tror jag. Jag har fått mycket liksom, svar och så vidare, så det känns bra. Och jag hoppas att de som kollar också fått det. Ja, hoppas ni också har fått det. Ja, och sen, ja men det var typ det mesta. Och jag bara säga att du har också en YouTube-kanal. Yes, precis. Som jag kommer länka i beskrivningen. Väldigt bra videos. Extremt professionella, bra. Ja, alltså jag brukar kolla på dem. Du vet, på kvällen när jag liksom sitter där och brukar kolla på dem. Så in och kika om ni är också intresserade av vad kan det vara för typ av videos. Ja, alltid om brottmål. Ja. Alltid straffrätt. En gång i veckan på måndagar 16:30. Ja, det är så här, det är verkligen schema. Ja, schema. Ja. 16:30 varje månad. Ja, det är bra. Ja, men då tackar jag så mycket för din tid. Tack. Tusen tack. All right, nu berättar storytimen om hur allt gick till. Jag har varit hos advokaten. Nu tänker jag att jag drar hem till Korre. Vi möter upp han. Vi drar gymmar och käkar lite. Let's go. Välkommen till mig, de här. Tjena, vi fischar helt. Lille. Oj, nödlott. Hur gammal är den? Vad är han? Är det han eller hon? 4 månader, han, Charlie. Ja, du sa hon förut. Ja, gjorde jag. Han, Charlie. Max och Pinchy mixar där. Kommer du äta mig? Ja, alltså gör. Kommer näsan, den kommer... Nej, men sluta. Kan den bitas? Alltså lite grann liksom. Man har ju några såhär krigsskador. Ja, jag såg att den käkade upp din kabel förut. Ja, han käkade upp min laddarsladd till datorn. Precis. Det var ju mindre roligt, men annars kände jag så är det fett kul att ha en... Mm, mysigt. Nu drar vi fixar gymkorten sen. Ja. Ja. Välkommen. Tack så mycket. Tycker mina fina nockofläckar här. Ja, från vem då? Ja, gissa en sekund. Alpens. Ja. Jag och Kåre har försökt hämta ut våra gymkort i en vecka snart. Ja, det är typ en vecka. Typ en vecka, de öppnade i lördags. Det här gymmet är helt nyöppnat. Och varje dag så är det så jäkla lång kö att hämta ut sina gymkort. Så vi går runt med de här lapparna, vi glider bara in på gymmet. Det är som ett kvitto helt enkelt som vi går omkring med. Ett, som en, så här, precis, ja. Precis. Men att få kolla bandet eller kortet tar... så lång tid för det är så många som gör det och det tar typ alltså utan att driva mellan 20 till typ 30 min per person och fixa sitt kort. Ja. Jag undrar vad de gör där i kassan. Och grejen är, jag tror det är att det är ny personal och jag tror inte de fattar hur systemet funkar så det tar lite tid. Kan vara så, jag vet inte. Ja. Nej, och det var så lång kö så vi tänker vi drar nu typ klockan är typ 4:15 eller typ 4 nu. Så jag tänker typ om vi drar nu kanske inte är värst i kö så fixar våra kort och gymmar vi sen ikväll. Så nu tänker jag att oavsett hur lång kö det är nu så bröstar vi den nu. Vi står där nu.
För det är gymmet är, ja, gymmet är obemannat efter 19. Och vi tänkte ju gymma efter 19 ikväll, så om vi ska komma in då så måste vi ha kort. Så ja, nu drar vi till gymmet, tjena. Yeah! Boom bam, då har vi äntligen hämtat ut det här jävla kortet. Mitt ligger också i plånkan, tjena. Ja, det är nice, så vad tog det, 30 minuter? Ja, mindre, 20 minuter. Ja, 20, 30 max. Nu ska vi in och käka lite thai. Lite chicken teriyaki, nej. Det blir nog kycklig spagion hos oss. Chicken over rice. Carb upp lite, sen jävlar. Oh, look at this shit. Yeah. Kycklig spagion hos oss, lite så här. Riktig bulk. Måltid. Vad är det för något då? Kyckling cashew. Lite cashewnötter, grönsaker och kyckling här. Tjo! Fan, det är gymsort. Klockan är 21.10 och jag ska PVO lite. Jag tänkte göra dubbla nudelpaket, men jag käkade thai-mat för någon timme sen, så det blir lite skumt det också. Så ja, vi kör ett nudelpaket. Och nudlar är inte egentligen jättebra. Det här är någonting som min gode vän Dat gillar att köra in fyra paket liksom och bara köra. För nudlar är väldigt bra carbload för att ladda upp med carbs. Och då blir det liksom, då orkar du mycket under passet. Men det är extremt mycket salt i det också. Och det kan vara helt okej ibland. Men inte för mycket salt. Så jag vet inte, Cornelius, har du någon kommentar att säga om nudlar? Så du bara kollar på Dats liksom och hur ja, hans bulk går liksom. Ja, ja, men vår kära vän Dats, hans bulk går ju, den går ju prima ballerina så att säga. Ja. Så vi väntar tills vattnet kokar upp och så vidare, sen häller vi in nudlarna. Biffsmak, såklart. Och sen käkar vi lite, sen ska vi gash till gymmet. Ja. Den gör sin grej, åh nej det var helt nystädat här och här står jag och bara king eller konungar, oh shit på mig. Så. Sen gick det 8 andra på högsta på fläkten för det här kör som fan. Det ska vi typ såhär 2-3 minuti och sen är vi done. Jag tror alla vet om man gör nudelsoppa så jag behöver inte visa om man gör. Så här ser det ut nu, en liten klump sådär. Och sen syns vi när den har löst upp sig. Och sen är det dags för sådär 3 minuter. Saltpåsen. Ja, det här ligger. Jag kollade upp precis i livesam hur mycket protein det är. 9,8 gram protein i det här. Det är ändå så här. Det är ju decent. Ja, det är en halv proteinbar. Sen att det är på 380 kalorier. Ja, det är en annan femma, men tjena hela läget. Fast det är inte så jätte... Okej, okay, en proteinbar brukar ha runt 200-300 kalorier i sig. Och det brukar ha typ 20 gram protein. Så det är inget överdrivet då. För du blir mer mätt på det här. Och det är bättre att ladda upp med det här inför gymmet än vad det är med en proteinbar. Sen kommer ju saltet på det här. Och det är det som kan vara lite onice. Vad vet jag? Jag brukar hälla i lite vatten för det ska bli kallt och så. Jag vet att förstör man nudlarna om man försöker pasta och gör sådär och bla bla bla. Men eftersom jag behöver smälla i mig det här ganska snabbt för vi måste vara på gymmet om 10 minuter. Är det såsöset där inte? Nej, det är inte egentligen. Men vi vill helst vara där då. För idag tänker vi att när vi är på gymmet, det ska inte vara den där stressen att shit, gymmet stänger snart, skynda er. Gymmet stänger 23.00, klockan är 21.20 nu. Får vi liksom en och en halv timme där, vore det nice. Så om vi drar typ nu så är vi framme. Ja, om vi då har 5 in, då är vi framme halv liksom. Ja, nu rör man bara runt helt enkelt. Biffsmaken. Sen har man jäkligt goda nudlar. Och det här är ingenting jag rekommenderar att ni käkar varje dag kanske. Det här äter jag som... Varje dag är jättetvek på det här. Ja, alltså, verkligen. Jag äter det här väldigt sällan. Och när jag väl gör det så är det innan gymmet för att få till ett riktigt bra pass. Jag brukar få till väldigt bra pass när jag käkar innan gymmet. Så... Sen kan man tycka och tänka lite vad man vill om det här. Och då är vi klara. Ett... stort grönt glas vatten till det här. Och medan jag svalnar lite, typ 2-3 minuter för nu är det svinvarmt, går jag upp, packar min väska med gymgrejer. Så ska vi bara då, okej, vi drar ett litet taste här, måste jag ändå. Taste test. Nu bränner jag mig som jag gjorde igår. Mm. Ja, men det är jag, men det är grejer. Fan vad jag är duktig på att laga mat. Nu är vi här igen. Här var vi förut. Varför kanske? Vi kommer hänga här mycket. Ja. Hela sommaren har vi planerat att hänga här. Men ja, vi kommer pendla mellan gymmet och thaien här och hem igen. Ja, det är nog mycket så. Nu kör vi, let's go. Så brorsan är där inne också. Jag vet inte vad han ska köra, men jag och Cornelius ska köra bröst idag. Det kommer bli jäkligt kul. Ja, det kommer bli riktigt nice faktiskt. Nya kombinationer. Ja, de har fått in massor nya gymgrejer idag. Alltså det här gymmet är ju bara några dagar gammalt. Det öppnade precis. Så de har fått in massor nya maskiner precis också. Så de ska vi testa idag. Så det kommer bli jäkligt kul. Så nu kör vi. Nu ska vi pumpa på det jävligt. Alltså. Yes. Tjena, då är det här min lilla hemliga ingrediens här. Ni som vet vad det här det är. Det roliga är att vi gör det här. Att du visar det här i en video. Jag har precis snackat om att jag blir... polisanmäld för steroider och du vet,
det är så här grejer det kan finnas teorier. Men okej, det här är David Leeds pre-workout. Ja, den är, alltså vet du hur svårt det var att få tag på den här eller? Det var, alltså det var helt stört. Men jag har provat den här en gång och jag måste säga fucking bra alltså, jag är impad. Men jag kör bara, kan jag köra ner i? Kör. Bom. Så kör vi så, lite grann bara för jag vill gärna kunna sova ikväll. Ja, klockan är ändå liksom 10 typ. Ja, det är fan ganska sent. Men alltså jag har ju liksom ett par över så om någon sugen. DM. Släng iväg ett DM. 5% Vi startar med lite bänkpress. De har inte fått in riktiga bänkpressar ännu. De har en sned bänkpress, men de har inte riktiga bänkar. Det här är till för att skotta. Hur många skottracks har de? 4 skottracks på rad här. Det är nice liksom, men sen så kanske de kommer in med 4 bänkar. Men ja. Ja, det vore nice. Det vore nice med en bänk. Så vi bänkpressar då, bygga upp lite. För den 29:e så ska vi ha bänktävlingar på gymmet. Just det. Vi och jag är grabbarna liksom. Det är lite specialgäster som kommer hit i Värmdö i alla fall. Ja, så det kommer bli jäkligt fett. Så vi måste värma upp lite. You could be the muse to my passion. We can make love like an act of God. I just match my words to my actions. Magic in my life's everlasting. I say, I could add a world up, be with any good. Something about your style makes me wanna man up. You should fill up cups, catch a flick and do some stuff. I'm used to one night stands, but with you that's not enough. I don't wanna front, I just wanna see ya. Please give me a sign, yeah. Please give me a sign if you wanna come. Please give me a sign, yeah. I don't wanna front, I just wanna see you. Please give me a sign if you wanna come. You presenting games, I don't wanna play. I've been on my grind, I just wanna lay down. Men grejen är, jag har varit borta från gymmet hur länge som helst. Samman har varit på värsta flowet. Jag har ätit 23 000 kalorier också. 23 000 okay. Kalorier. Jag har varit utomlands, ser du den här eller? Jag har varit på bulk mode i snart en månad alltså. Men nu jävlar ska jag Samman repa sommar. Femma, och... en femma. Ja, så om det blir femma på 100 då blir jag... Alltså inte alls bara förvånad, men det är jävligt bra ändå alltså. En. Två. Ja, det är fan fler. Tre. Alltså jag måste vara beredd och... Nej, vad händer? Vad händer? Jag låg för lång tid. Nej, det är bänkpressen som är för lång tid. Det här blir ju bara årets jävla lallpass just nu alltså. Vi bara, nu ska vi bara pumpa och bara kötta. Nej men kolla, du placerade ut bänkekorv, var inte jag. Ja, är det mitt fel nu? Ja mannen, kolla här. Här ligger jag och kör. Kolla, man landar med stången, alltså här inne. Hur fan ska jag... Det är som att man kör ror en båt. Alltså... Men jag gillar. För grejen, den här hade jag nu också. Men nu hade jag började komma upp så där. Man måste komma upp så. Den här måste ut mer. Jag puttar den. Så, nu blir det 4. Funkar ner efter korre. Jag fixar till bänken nu, så nu bänker jag lite bättre. Ja. Let's go! Fan. Kom igen nu. Bäst att du tar 4 reps nu, annars är du en jävla hycklare alltså. Kötta, pressa. Snyggt. 3. Bra. Nej, ni jävla. Hur många kilo har han, Kåre? För lite. Tryck, tryck då. Pressa, pressa! Tryck, tryck, tryck! Den här var sjuk. Den här var sjuk. Jag lyfter lite på röven, ska inte ljuga. Men 90 kg, bara för att softa ut lite nu. Nu kör 2, sätts på 100. En halv fail, en rätt okej. Okay. All right. Du måste ge lite kritik här i bakgrunden nu alltså. Du kan bättre! Fokus nu. Fokusera. Nästa gång vill jag se 100 pannor till. Jag tänker typ ett set till på bänkpressen, sen hoppar vi typ kanske snedhantel. Eller snedbänk. Snedhantel helst. Kör vi snedhantel. All right, dags för snedhantelpress. Let's go. Let's go.
Lipstick on the letter that she sent me yesterday. Only three words in it and she sent it just to say, you know. Electric night, hands on the walls and legs in flight. Don't say a thing and we doing it right. Incense smoking, think so tight. Yeah, think so tight. You bet we're pretty. 6 a.m. and somehow it's just me and you to have the city. We're all alone the way we want. Heard it all before, baby. Right now, please just save your thoughts. Empty glass, broken heel. Hop in the bath and get so pure. I got something to soak in here. So blow out all the candles. Det är helt nya hantlar. De har så jäkla skönkläpp. Alltså, det här känns som, alltså 27,5 hantlar känns som 20 hantlar, om inte 22 kanske. Jag räppar över 10 på den, tror jag, kan säga. De hantlarna fanns på Friskis Orminge där jag körde en gång i tiden. Och det var då jag gainade som mest. Jag bara älskar de hantlarna, det är exakt de hantlarna. It's going down, you know this shit, you notice it, you told me this. And every time I see you out, it's like you wanna party. And then I get you back into my crib, you acting naughty, and I love that. Show that side, girl, show that side. Turn over and show that side, and we can do this shit outside. I don't care, my hands up high, your hands down low. Going so fast, I'm a diamond pass, and we still make this shit feel slow. I don't know how we do it, but we do it like we meant to, and I'm even